Mår du inte bra? Nej, jag har lite migrän ibland. Nej, men du bär ju omkring på ett helt apotek. Får jag se? Klonidin. Det blir bara trött av. De hjälper faktiskt. Annars så tar jag aldrig medicin. Men Henry, han skriver ständigt ut nya piller åt mig. Han behandlar mig som om jag var döende. Jag har något mycket bättre. Hemgjord äppelcidervinäger med lite bollmört. Jag gör det själv. Ursäkta. God jul. Vad får folk allt ifrån? Ett glas vatten nu. Det är äppelcidervinäger. Ja, det såg jag med en gång. Åh, hon som såg så ung och frisk ut. Åh, ingenting av nödvändighet var det synes vara. Mot migrän. Jaha. Champignonsoppa. Hej, ja.